Tjena, välkommen till en ny video. Ja, det är en liten snabb video bara. Tänkte bara säga god jul. Det är väl det typ. Ja, kom in. Ho, ho, ho. Finns det några starka grabbar här? Ja. Nej, jag skulle inte tro det. Du får ta det här istället. Vad är det här? Steroid. Tack tomten, det känns mycket bättre. God jul. Detsamma. Så, om ni inte redan klickat av videon efter det där så måste ni vara riktigt lojala tittare alltså. För det där har cancer att både spela in och göra och se på. Det borde ni veta. Jag är inte att säga egentligen, jag vill bara säga tack för år typ. Jag har i år gått från, säg, 124 subscribers till 303 i recording moment. Och det är rätt fett, eller hur? Och jättenöjd. Och visningarna har gått upp jättemycket. Första månaden fick jag nog 500 visningar. Andra fick jag nästan 1000. Nästa fick jag lite över 1000. Och nu senaste månaden hade jag 7500 tror jag. Och i december finns det potential menar jag såklart, att få ännu mer. Så jag är jättenöjd. Tack för att ni kollar, ni som gör det. Ni som inte gör det, fuck off. Ja, så jag har lagt upp typ över 150 videor då tror jag. Jag kan ut matten fel på det, men jag tror det borde stämma. Jag tänkte bara prata lite om vad jag tänkte göra i framtiden. Liksom vad jag får mål för 2021. Liksom kanske lägga till lite fort. I framtiden menar jag då framtida videor. Inte vad fan jag tänkte göra om några år. Det spelar inte ge någon roll. Framtida video, nästa video är när jag tränar som Arnold Schwarzenegger. Ett ryggpass med honom. Tänkte bara, skjuta på rygg så. För att se hans favoritövningar och liksom se bara, är det något för mig, kan jag växa med rygg på det sättet. Och jag säger första övningen gjort helvete, det var marklyft, det är allt jag säger. Efter det, kanske börja träna rygg 3 gånger i veckan. På sätt och vis, torget har lärt sig lite på ett tredje passet där. Inte någon superhårt, men liksom pumpa lite så, va, kan inte skada. Bara för tilläggare, jo det kan skada, du kan bryta ner musklerna, fuck off. Och så tänkte jag göra lite så här gympass som jag gjorde med Arnold då, eller med någon annan. Och så kanske låta olika personer coacha mig som ett förut, typ som Affe eller Ardi, blir såna. Sen ska jag försöka få med någon i bänktävlingen. Första episoden kom ut i typ september, sen att någon vill att vara med igen, för ingen vågar. Get your head straight, what the fuck Karens. Ja, och så mål för 2021, jag vet inte, det är så svårt för jag vill inte säga för mycket, jag vill säga för lite. Alltså det är såhär, nu i år har jag fått 170 subs eller sånt där. Vilket säger jag nöjd så, men alltså vad sätter jag då för rimligt mål i slutet? För det ökar ju varje månad i princip. Så vad sätter jag då för rimligt mål? Det är omöjligt. I slutet av 2021 vill jag åtminstone ha 1000 subs och mer än bara 1000 subs. Jag vill ha över 10 000 visningar i månaden. Alltså inte per klipp, men alltså totala visningar i månaden liksom. Och har tjänat 1 krona på YouTube Ads. Spelar ingen roll hur mycket, men bara det är åtminstone 1 krona. Det är mitt mål inför 2021. Inte jättesvårt mål, tänker mig så. Men jag kan lika gärna hamna jättelångt under 1000 subs. Kan lika gärna hamna jättelångt över 1000 subs. Vet vi inte. Kanske är det upp halvvägs in och så går det åt pannkakskoghelvettet. Då ser man inte. Pannkaka? Nej. Lämna gärna videoförslag, vad vill ni se liksom? Vill ni se träningsvideo? Vill ni se vlogs? Vill ni se lite mer? Jag funderar också på att göra en video där jag tränar som tomte nu under juletiderna. Borde jag göra det? Kommentera på denna videon. För det kan jag lätt lösa. Jag har en tomtekostym som ni såg där. Ja, jag kommer inte här längre. Men ni förstod grejen. Så vill ni det? Ja, sjuk video i så fall. Men det gör jag i så fall. Eller få mycket blickar, det blir väldigt intressant i så fall. 25 likes så gör det. Jävla mål jag har alltså. Ja, men det var typ det jag hade att säga den här videon egentligen. Bara mina mål för 2020 är basically växa min kanal. Sen så kanske jag flyttar också. Men växa min kanal liksom och göra bättre content, få fler tittare. Så 1000 subs, minst 10 000 visningar i månaden. Om jag har 1000 subs så lär jag få mer än 10 000 i månaden. Så jag tror att jag får höja det. 25 000 visningar i månaden säger vi. 25 000 visningar i månaden, 1000 subs i slutet av 2021. Det är det jag vill ha. Och subscriba gärna, alltså det hjälper så mycket. Dela gärna videon, likea videon. Alltså såhär, det hjälper och uppskattas verkligen. Alltså, ja. Det skadar väl inte er att dela den här videon liksom. Kanske inte just denna, kanske dela en bättre video. Men ni förstår grejen. Det hjälper mig väldigt mycket, hjälper kanalen väldigt mycket. Det vore väldigt kul. Subscriba gärna, det är allt jag vill ha i julklapp. Tack för att ni kollade på videon. Ni får ett dubbel hejdå. Dubbel bicka. Tack för att ni kollade. Hejdå.